I vår sista episod för säsongen så avslutar vi vår undersökning av Sätterbrunn genom att undersöka en byggnad som kallas linneförrådet. Det sägs till exempel att man har hört oväsen från bottenvåningen där människor i normala fall sitter och fikar. Flera personer har också känt av en närvaro bland borden och stolarna. Man har även upplevt att någonting har rört sig i köket. På övervåningen där pigorna bodde en gång i tiden så har flera människor känt obehag. Har kvinnan med den röda klänningen eller Ida någon association till huset? Kommer den manliga energin från Bergabo att kommunicera även här? Det syns bra. Jajamän. Går vi in till linne... Förrådet. Förrådet. Inte Linnéa-förrådet. Inte Linnéa-förrådet, linne-förrådet. Vi kan rädda damen. Kolla på oss när vi går här. Det är ganska stort. Om ni sett vår tidigare undersökning av byggnaden Riksrådet så vet ni att vi hade oerhörda problem med batterierna till vår utrustning. Här händer det igen och denna gång så är det batterierna till vårt elljus som krånglar. Dessa batterier är helt nya men när vi ska påbörja vår undersökning så är de helt döda. Dessa två byggnader ligger 10-15 meter ifrån varandra och något verkar suga kraft ur våra batterier när vi undersöker. Vad ska vi göra? Här. Vad fan? Det är inget på den här sidan va? Nej, det där är bara brighter, starkare eller svagare. Ja. Helt sjukt. Är det batteri? Det verkar helt slut. Det är helt sjukt. Den är också fulladdad. Ja, den har ju knappt använt. Nej. Ja, vi får försöka klara oss. Har du grönt här i alla fall? Ja. Nightshoten är ju på. Vad är det som händer här idag? Först så... Batterierna i... SP11. Två stycken batterier helt tömda fast de är fulladdade. Och nu så är IR-lampan helt död. Den har vi knappt använt. Det händer grejer här. Hallå. Går in i lilla matsalen, vad ska jag kalla det här. Där artisterna brukar sitta och äta. De brukar sjunga och spela utanför. Håll still. Bara kolla så de har kvar en. Kolla vad klockan är. Hallå. Systrarna Bolin, finns någon av er kvar här? Nu börjar den sacka med batteriet. Nej, kör så länge då. Hallå? Kan någon av systrarna Bolin säga sitt namn? Finns det någon här som vill prata? Jag sätter mig ner på stolen här. Ska jag höja volymen lite? Vad sa du? Höja volymen. Jag kan se inte detta. Så här. Nu står väl volymen. Fuck. Är den också där? Nej, sluta. Nej, volymen är inte här. Det är jävligt skumma saker som försvår det alltså. Ja, det här hände aldrig förra gången här. Hallå? Förvisso var vi aldrig de här två byggnaderna. Nej. Kan någon presentera sig med sitt namn? Jag heter Joel. Det här är Tobias. Vad heter du?
Finns det ingen här som vill kommunicera? Inga energier här. Hallå? Kom nu, Jenny. Är ni här? Säg ert namn. Bolins, systrarna Bolin. Kom fram och prata med oss. Finns fotografier på er i byggnaderna här, åtminstone en byggnad har vi sett. Vet ni om det? Det är lite stökigt på borden här. De ska komma och städa lite grann. Har någon dött i det här huset? Vi ska ta energier här. Vi stänker in en röd klänning här. Vi ska ta energier här inne. Energi får ni komma till oss. Och nu ser vi den här apparaten jag håller i handen. Hur mycket batteri var det på den här kameran när du började? Det var fullt. Det var 3/4 kvar vi körde. På den efter hälften eller? Ja, det är väl mindre än hälften. Det är hälften. Ja. Någonting verkar syra batteri. Det är kallt ute också, så det kan ju vara kylan syr batteri också. Men batterier på det här, det var ju helt extremt. Samtidigt där skulle fungera också. Ja, IR-ljuset, ja. Tror du att IR-ljuset en gång ungefär? Ja, det är mycket märkligt. I och med att vi aldrig någonsin har varit med om det här under alla år. Ja. Så känns det verkligen skumt när vi vet att det är fulladdade grejer. Ja. Det... Batterierna är inte fulladdad, men den har inte använt sig av ofta heller. Nej. Man ska ju hålla på timmar om man ska köpa in ljus på den. Ja, just SPL-ans batteri, det var extremt. Ja, jag ska berätta att jag laddade den igår. Ja. Nej, vi går upp till Linne förråd där uppe. Korridorerna där uppe. Ja. Du kommer upp nu. Var det här kanske? Han var det här om det kändes lite obehag här inne. Och den lampan var tända vit på honom. Ja, så stängde till dörren. Ja. Finns det någon här inne som skapar obehag för oss att gå in här? Är det en man här uppe? Vi vet att hade det här varit Mårtsbo eller Alborgen, då hade det pepprat på. Två olika spritboxen, även om jag skulle ta roll. Ja. Hallå?
Det står energi här inne. Där. Där. Där kommer det. Jag ska fylla upp. Ja. Första. Är det syster Abolin? Kan kvinnan säga sitt namn? Vad heter du, kvinnan? Ser du oss just nu? Kan du säga ditt namn? Kan du säga vad du heter? Är det någon här inne i rummet just nu? Vill du att du ska gå härifrån? Tala genom den svarta apparaten som Joel håller i sin hand där. Tala genom den. Det kommer något. Lite. Väldigt svaga. Fortsätt! Kan du säga vad det är för färg på den här blinkande lampan här? Vad är det för färg på den här lampan? Eller vad är det för färg i taket? Någon ska säga vilken färg det är. Kvinnan, vad heter du? Igen. Väldigt svagt. Gumm, tycker jag fick det. Väldigt kort. Så vi slappar den sen. Så vanligt. Är ni blyga? Är ni rädda på oss? Ja eller nej? Hur många är vi här inne? Ni som försöker prata nu, är ni, alltså har ni valt att stanna kvar här på Sätra Brunn? Lever ni kvar här? Vad mansröst. Lät som tre ord som delar mening, jag hörde vad han sa. Jävligt låga. Avslutades med du, tror jag. Kan någon av er säga sitt namn? Är systrarna Bolin här? Känner ni igen oss? Har någon dött i det här rummet? Också en snabb. Nej. Jag ska höra.
Är det okej om jag lånar någon av kläderna här? Jag tar med några kläder hem. Är det okej? Kan vi låna lite kläder? Är det någon som har jobbat här? Som är kvar här? Ser ni oss just nu? Ser ni oss? Fortsätt att följa med honom. Följer ni med oss? Ni kommer nu. Är det någon i korridoren här? Det är så kontakt. Nu kommer det upp. Jag sa, vad gör du nu? Ja, men... Hallå, är någon här? Det är som man frågar vad vi gjorde eller något. Vad gör du? Nej, jag vet inte. Är det någon här inne? Är det någon som sover här inne? Är det någon som står ut på taket här sen? Är systerna Bolin här? Det behöver städas. Var mansrösten va? Ja. Helt bra. Hallå? Vad heter du? Kan du säga ditt namn? Har någon dött i det här rummet? Finns det en man här uppe? Precis utanför dörren som vi fick. Ja. Vem är mannen? Nu stänger dörren. Nu stänger dörren. Nu stänger dörren. Hej. Nej. Eller? Ja, det lät hon. Slapp. Kan du stänga dörren? Går vi där? Stäng dörren här. Hallå? Ser ni oss här i korridoren? Jag bara skaffar in eller? Skaffar in. Hallå? Är någon här? Är någon som gömmer sig här inne? Lätt.
lät som en fågel. Han ropade. Ja. Finns det andar och energier här? Vad heter kvinnan i röda klänningen? Är ni rädda för oss? Namnet Ida dokumenterade vi under vår undersökning av byggnaden Bergabo. Snart så hör vi återigen en röst som säger hennes namn. Jag frågade vad kvinnan i röda klänningen heter och kommer nu få svaret Ida. Är Ida verkligen kvinnan i den röda klänningen som sägs vandra i byggnaden Riksrådet? Vad tror du? Man som säger Linda. Ida tyckte jag. Var det Ida? Ja, jag vet inte. Det kan ha varit Ida. Ja, det stämmer. Det var något med I och A på slutet. Absolut. Är det någon som känner Ida? Vi frågar efter våra namn. Vi får ett annat namn. Lite kul. Är det Ida som hoppade från Bergabo? Där uppifrån. Från tornet. Stämmer det att det var Ida? Ja eller nej? Vad heter mannen som finns på tredje våningen i Bergabo? Finns Troil här? Tommy? Jörgensson, kontakt! Gå vidare. Kommer det större då? Någon här inne då? Någon som ligger i sängen här? Är det okej om jag sätter mig på sängen? Är det okej om jag sitter här? Det var lågt. Där har du något. Det är så mycket. Är det okej om jag sitter här? Det är som nej. Ja. Nej. Jag sätter mig här ändå. Vad ska du göra åt det? Kan du flytta en stol? Gör någonting så jag vet att du är här. Kontakt. Är tekniken här? Vad hände? Nej, jag vet inte. Vad hörde du? Ja, jag vet inte. Det är en mansrop. Jaha, jag tyder med två. 1, 3, 3. Är det tekniken som är här som pratar, eller Fredrik, eller vem är det? Säg ditt namn. Mm.
Vad heter du? Vad heter mannen i Bergabo på tredje våningen? Det är en man med skägg som finns där i Bergabohuset. Kan ni se oss? Precis, men säg någonting. Men frågan är om du har svar på något tidigare. Kan ni se oss? Hur många personer är vi här just nu? Finns den fjärde livsdimensionen? Finns det en man här inne just nu? Vilken? En kvinna. Ja. Vad heter? Kan kvinnan säga sitt namn? Vi vill ringa illa, vi vill bara kommunicera. Är det okej om jag sover här i natt? På sängen här? Hallå? Ser ni oss? Vad heter Ida i efternamn? Vad heter mannen som finns i Bergabo, längst upp, tredje våningen? Vad heter han? Har han någon association till Ida? Ja eller nej? Är ni rädda för honom? Nej. Nej, jag vill låta dig säga det. Ja, jag håller med. Så nej va? Ja. Typ så här. Nej. Nej, exakt. Man så först. Ja. Okej, men om ni inte är rädda för honom så måste ni kunna säga vad han heter. Ja, mycket skägg, den där mannen från Bergabo. Vad heter han då? Du behöver ett namn. Har mannen från Bergabo knuffat ner Ida mot sin död? Ner Ida mot sin död? Ner Ida mot sin död? Kom precis när jag sa det. Det är med det på... Blir Ida mördad? Ja eller nej? Var det någon som knuffade Ida?
Ja eller nej? Kom igen nu! Blev Ida knuffad? Blev Ida knuffad? Hon som blev, som påstås bli knuffad i Bergabohuset från tredje våningen. Han lät ett slag i huvudet. Vad sa du? Blev hon knuffad eller tog hon livet av sig? Ja, för tid då. Men du fick lite frustrad. Absolut. Halv, strax efter halv. Kör en, ungefär 10 då. Ja. Igång. Vi kör tills vi känner att vi har bockat av de flesta frågorna. Precis. Snart dör batteriet även här. Kör då. Ja. Vi byter. Ska vi köra tills den dör, va? Ja. Hallå? Är det bra med ljus eller? Ja. Jag kan släcka den där till och med. Det blir jättebra ändå. Hallå? Finns någon av Bolin? Systrarna här? Kan ni komma och städa upp lite grann? Jag är lite fint här på bordena. Lite stolar och sådana som står fel här. Gör ett ljud. Kan ni knacka efter mig? Nej, men nu är jag. Ser ni mig och Joel just nu? Är det någon som kan säga om mannen i Bergabo, vad han, hans namn, är det någon som kan säga hans namn? Någon ska säga någon av systrarna Bolins namn? Hoppas ni inte är rädda för oss. Det verkar som någon tycker om att skrämma sina hörnan. Kom och skräm oss då. Ta på någon av oss. Vill ni att du ska gå härifrån? Finns det många jordbundna själar och energier här på Sättra brunn?
Kontakt. Vi kommer upp nu. Jag såg det. Hallå. Någon här inne? Din mage kurrade inte nyss, va? Nej. Inte vad jag hörde honom. Tyckte jag hörde någonting här eller som någon som... Tyckte du hörde någonting här eller som någon sa Joel, om man skulle hjälpa. Okej. Här. Vadå, här? I hallen eller? Nej, jag hörde något. Det lät som Joel, men jag kan ha uppfattat det där fel. Läckar. Ja, nej, jag hörde ingenting. Är någon som pratar med mig? Någon som frågar efter mig? Det luktar som gammal kläder. Precis. Är någon som frågar efter mig? Alltså jag tyckte att det lät som var som en kvinna som mumlar. Jag är inte säker på något, Joel, men jag fick fram att det var såhär. Jag vet inte. Alltså det kan ha varit när du öppnade dörr. Jag vet inte. Ja, jag får lyssna på det alltså. Och du sa Ja, precis. Det är min förkylning. Det får låta så jävla konstigt. Och ska slå igen någon av luckorna här, eller skåpen här då? Öppna ett skåp kanske. Jävla hosta. Är det okej om vi tar på kläderna här bakom? Kan jag ta på kläderna? Är det okej? Finns Bolin här? Systerna Bolin, någon av dem? Kan du säga ett namn? Vem var husmor här? Vi kommer nu. Var det här vilken var det? Nej, det här var det. Inte mycket kunde hålla igen. Här har vi en någon dörr här. Den här tror jag. Precis. Nej, det kan omöjligt vara det. Åh jävlar, isolering. Ja. Inte där hemma. Var det här? Ja, här var det. Vi är tillbaka. Kallt. Det är inte här att folk sover. Ja. Folk har sovit här. Och nu är det länge som kolaburken står där. Eller? Tänk du hur länge sedan. Jag undrar hur länge sedan det var någon som bodde som här inne liksom på riktigt. Han sa ju, Janne sa ju någonting på... Han berättade ju någon historia här också, härifrån med. Mm, precis. Det var ju långt tillbaka i tiden. Ja, visst. Det är bara att det har ju liksom uppgraderats. Renovering och förnyat en hel del. Så att det är väl bara stommen som är från några hundra år tillbaka. Är det okej om vi sitter där inne, eller att jag sitter på sängen här? Vad är det som lät? Jag tror det kan vara min mage. Okej. Eller jag sitter lite grann på ett träd också.
Hur många energier finns det i huset? Ja, så lätt. Mm. Vad heter den röda damen? Är ni rädda för oss? Kan ni säga Paranova? Jag ser mot det. Vad heter energin som finns i Bergabo på tredje våningen? En man. Var du som lät? Nej. Var du som lät? Nej. Var du som lät? Nej. Var det ingen dunk där? Ja, det dunk. En tydlig dunk. Nej. Jag sitter still. Nej. Jag rör inte fötterna. Nej, men det lät mer som en dunk i väggen. Dunk. Någon ska knacka efter mig. Jag sitter helt still liksom så. Ja, men det lät mer så här. En dås nu. Jag så lätt. Var jag så lätt? Var du så lätt? Ja. Min telefon. Mm. Vi pratar. Emil, sen låter ni röra på mig. Har någon dött i det här rummet? Kan någon lyckas få någonting där nere i det lilla köket? Kan någon få en stol att rasa där nere? Få någonting att ramla på golvet där. Gå vidare till rummet längst bort. Då går vi. Det här då. Hallå. Vi får öppna dörren eller någonting här, där som vi går här. Fan, den här är skum. Hallå? Där inne fick vi massa röster. Oj, det var som vi gick in. Syns det bra eller? Ja. Finns det någon här som vill kommunicera då? Kan någon se mitt namn? Min mage.
Kan han säga Tobias namn? Ta på någon av oss. Det är svårt att analysera vårt material som vi dokumenterade under natten. Det går inte att bekräfta att namnen eller rösterna vi får under vår undersökning verkligen är Ida eller kvinnan i den röda klänningen. Är någon av de kvinnliga rösterna vi hör från systrarna Bolin som städade i byggnaden? Mannen som verkar följa med oss, heter han Tommy eller Fredrik? Det är omöjligt att svara på då det inte finns dokumentation som kan bekräfta och styrka detta. Är det själva platsen som påverkar vår utrustning där batterierna dör en efter en? Eller är det energierna själva som tar energi från vår utrustning för att kunna kommunicera? Det är tydligt att energierna är medvetna om att vi är på plats och försöker kommunicera. Vi får flera ERF som bekräftar att vi kommunicerar med något intelligent då vi får svar på våra frågor i form av till exempel hej, nej, hallå, du ljuger, vad gör du, med mera. Vi frågar om någon dött i huset och får svaret nej. Vem är mannen som ropar ett långdraget hallå? Denna person låter äldre än de tidigare rösterna. När vi frågar efter namnet på mannen i Bergabo och om han har någon association till Ida eller om de är rädda för honom, så får vi svaret nej. Vad svarar energierna egentligen nej på? Kan det vara på en fråga eller båda mina frågor? Vi lyckas även dokumentera dunsar under natten. Är det dessa dunsar besökare hör då och då? Sammanfattningsvis så verkar det finnas paranormal aktivitet i huset. Det känns som att energierna i området rör sig runt bland byggnaderna och är alltså inte platsbundna. Kanske är de nyfikna på vad vi gör och följer oss från byggnad till byggnad. Vi avslutar med en ERF där det låter som en äldre kvinna två gånger upprepar du ljuger då vi säger att vi går nu. Är det Ida eller någon av systrarna Bolin? Skämtar kvinnan med oss eller är hon allvarlig? Lyssna själv och bedöm vad du tror hon menar.
Detta är vår sista episod för säsongen. Ta väl hand om er så syns vi snart igen.